Det är bara ett annat lag. Det är runt på de stenarna här uppe. Nu tar jag plats. Där. Spottad. Träffad. Är de kvar? Ja, hoppade bakåt. Oh, på mig. Oh shit. Fuck. Jag är nere, jag är död. Downad. Match lucha hole till dig. En downad här. Yes. Yes. Nice. Fy fan. Ja, synd att det gick ner, annars hade vi igen varit ingen downad. Hallå, två i rad. Första gången, Monse.